Hej. Roligt att ha dig här. Den här boken är ju, tänker jag, en riktig smällkaramell på något vis för att fira att barnkonventionen har blivit upphöjt i svensk lag från 1 januari i år. Och den är genomillustrerad, jag vet inte om det syns här i filmen, men att den är av Andrea Pippins. Och det kan ni bara se att den är otroligt härlig att öppna. Men det är ju som en godispåse som är otroligt viktigt och starkt innehåll. Och ni har ju varvat liksom att beskriva de här artiklarna i barnkonventionen med berättelser, både egna och andras berättelser som ni har lyft in. Och jag tänkte att vi kan börja där och liksom fundera kring det här med berättelser. Varför behöver vi berättelser? Vad gör de med oss? Och varför är det viktigt att dela sina liv med varandra? Det är väl möjligheten till att bygga broar mellan oss är väl... Berättelsen är liksom vägen som så att säga bär den förståelsen på något sätt. För att jag ska lära känna dig så behöver jag lyssna på dig och höra dig. Vem du är, vad du har varit med om, vad du tänker på. Jag tror det är så fint för berättelsen är urgammal. Den är till och med äldre än boken. Berättelsen är äldre än skriftspråket. Och det är fortfarande det starkaste farkosten vi har för den förståelsen. Jag menar i jämförelse med de nya farkosten av kommunikation. Som inte kanske... De kan också bära berättelser men kan också vara problematiska så att säga. Mm. Men att höra varandra är fortfarande det bästa sättet vi har kommit på för att faktiskt förstå varandra. Och jag tror också att det är ett jätteviktigt sätt för att skapa empati och förstå andra människor, lite som du är inne på. Att genom att säga, ja men gud, det där har jag också upplevt. Eller det där, ja, så kan man tänka. Eller så där, oh shit, har du varit med om det? Så skapar det också en känsla av att inte vara så ensam. Och det tänker jag var någonting som vi pratade mycket om när vi skrev boken. Att, aha, du har varit med om det, okej. Okay. Ja, just det, så där var det för dig. Jag vet inte om vi poängterade det tillräckligt mycket i boken. Men det är en viktig poäng att alla har en berättelse. Mm. Eller flera berättelser. Mm. Bara för att det är min eller Matildas som hörs. Till exempel i vår bok. Eller någon annan profilerad människas berättelse som hörs. Så betyder det inte att jag inte har någonting att erbjuda. Så att barn har också berättelser. Men jag tycker det är otroligt fint. För det är era berättelser mycket. Men det är också berättelser jag tänker på. De här två barnen du träffade i Kongo, Kristin och Jean, som ju hade otroligt svåra upplevelser från krig. Och det, med så få ord ändå beskrivet vad som hände i ett möte. Mm. När de liksom satte ord på sin berättelse igen, liksom, med någon som lyssnar. Mm. Och jag tänker att det också, det väcker en vilja att, men vikten av berättelsen, jag tycker det finns. Mm. Även om ni kanske inte har skrivit ut det, att alla berättelser är viktiga, men det finns där. Men det var också viktigt för oss att de berättelser vi inte kunde berätta själva att bjuda in andra röster. Ja, men vi har en ensamkommande flyktingpojke som är med. Vi har en kille som hade en trasig uppväxt. Och vi har en psykolog som vi intervjuar. Där vi kände att våra berättelser eller våra perspektiv räcker inte riktigt till för att berätta de här historierna. Då måste vi bjuda in andra så att vi kan just vidga och få ännu fler perspektiv. Ja, men precis. För att det är ju liksom både att man igenkänning ibland, men också det här att man kan gå i någon annans skor eller gå bredvid någon annan ett tag och liksom berika, växa i sin egen empati och förståelse hur andra kan ha det. Liksom. Tycker det. Ali, den ensamkommande flyktingpojken från Afghanistan, hans berättelse när han berättade den för oss, den varade ju i 2 timmar. Mm. Och man kände ett så starkt behov hos honom att bli hörd i sin berättelse, som också är ett testament till berättelsens kraft. Och när han berättade den berättelsen så förstod jag hur långt ifrån någon erfarenhet eller någon upplevelse jag har haft i mitt liv som hans verklighet har varit. Mm. Det blir väldigt starkt. Oerhört starkt tycker jag. Jag tänker någonstans att det är en tråd kanske i den här boken att visserligen då att en återkommande uppmaning är ju så att våga berätta. Jo, men det hör ju ihop. Att våga liksom ta tag i någon vuxen. Och har du inte någon i din familj som du känner att du kan prata med. Eller om det är stökigt just i familjen att hitta en annan vuxen. Mm.
det finns många handfasta tips och alla liksom stöd- och hjälporganisationer som man kan ta hjälp av finns listade. Så en väldigt så här handbok verkligen. Men jag tänker, det krävs ju någonting. Att den här killen som var stökig i skolan, som heter Joakim här i boken, som hade en lyhörd lärare då, Inger, som förstod att när stökigheten handlar om någonting annat. Mm. Och tar sig liksom tid att ta reda på vad det är. Och jag tänker att där är ju någonting oss liksom i vuxenvärlden. Vad är det för brister vi har som gör att vi inte är de vuxna vi skulle behöva vara ibland? Liksom? Vad tänker ni om det? Vad är det vi ska bli bättre på? När jag satt i BRIS förbundsstyrelse så var det... det ringer ju massa barn till BRIS. Det skriver massa barn i chattas och så. Och en av de vanligaste kommentarerna från barn som ringde... Det här var ett par år sedan så det kan säkert ha förändrats. Var... Hej, då kommer till BRIS. Hej, jag är ett barn och jag undrar, har du tid? Mm. Ja, det har jag. Mm. Okej, hur mycket tid har du? Så mycket tid som du behöver. Jag sitter här och lyssnar tills du är klar. Liksom. Och det tänker jag, det har jag kommit tillbaka till jätteofta. Både som vuxen i världen men också i mitt eget föräldraskap. Att så här, försöka lite mer vara närvarande. Att försöka lite mer så här, inte... ha telefonen eller inte titta på någon serie eller inte läsa en bok eller, utan att så här, sitta ner, äta middag med mina barn, titta dem i ögonen och fråga hur har läget varit, och att också berätta saker ur mitt liv, lite som vi pratade om tidigare, så här, att min berättelse om min dag är också viktig för att de ska fatta hur det kan se ut att vara vuxen. Ja, precis. Och vad de då kan ställa för krav på sitt liv eller liksom sina drömmar eller vad det nu kan vara. Men det där med lyssnandet, det har jag verkligen burit med mig jättemycket. Som en sån där grej, en nyckel tror jag, för oss i vuxenvärlden. Jag tror du satt fingret på det med närvarande. Mm. Det är någonting som vi definitivt kan förbättra i relation till barn. Precis som att mäktigare vuxna än de vi är, beslutsfattare och dylikt, också kan förbättra sin närvaro eller sin lyhördhet. Så att säga att det går hierarkiskt neråt på något sätt. Där den lyhördheten behöver lånas. Mm. Men det är ett bra tips. Jag har en 2,5-åring. Så att jag behöver också ständigt upprepa det här mantrat. Att jag behöver vara mer närvarande. Liksom. Sen är det svårt. Alltså, vi lever i en värld där det hela tiden så händer grejer. Och det, går, liksom, det ställs krav på tillgänglighet. Och det plingar i telefonen och nyhetsflashar och allt vad det kan vara. Så det är ju heller inte enkelt, tänker jag. Ja, men jag vet, jag kan bygga Lego i kanske 12 minuter och sen så blir jag lite distraherad och kanske börjar fundera på andra saker. Mm. Kanske också naturligt. Ja, absolut. Men jag kan bli bättre på det jag säger. Jo. Nej, men det är viktigt. Men jag tänker att, och då tänker jag, det finns ju en artikel 31 där, att barn har rätt till lek, vila och fritid. Och då tänkte jag så här att där är någonting som vi vuxna ofta glömmer bort att själva prioritera. Och tänk att det hänger ihop någonstans, att den här stressen, att liksom förmågan att inte, alltså att svårigheten att vara närvarande handlar ju om att vi väldigt lätt är uppstressade själva. Mm. Och liksom inte tar, och då tänker jag att den här stressen, så glömmer vi bort att livet måste ju kunna få vara lekfullt även när vi är vuxna. Mm. Men det är så lätt att liksom gå in i det här vuxentunnelseendet och bara liksom så. Mm. Så att det där, de här konventionerna behöver vi läsa också för att komma på, det här ska vi ge våra barn och vi måste, vad behöver vi för att kunna göra det? Det är en påminnelse. Ja, jag tror många vuxna föräldrar, tänker jag tillbaka till när jag själv var barn i varje fall, har glömt bort hur det funkar med rättigheter och skyldigheter. Alltså där det tyvärr kanske ibland är alldeles för omvänt, att det är liksom barnet som har skyldigheten att uppföra sig, göra läxorna, göra liksom... göra vad liksom föräldern säger till dem att göra och så vidare. Och det är alldeles för lite kanske av föräldern eller de vuxnas skyldighet gentemot barnet. Och deklarationen för barns rättigheter, alltså barnkonventionen, är ju ett av de finaste, om inte det finaste dokument som har skrivits. Och den pratar om barns rättigheter. Men implicit i det är ju också vuxna och vuxenvärldens skyldigheter. Mm. Det här är någonting vi åtar oss att faktiskt se till att leverera till världens barn, och Sveriges barn i detta fall. Så det är ju en enorm ansats som Sverige gör när detta antas som lag. Och det tycker jag är väldigt fint. Det är ju hoppingivande. Ja, det är ju otroligt stort. Och vad tänker ni liksom är
förhoppningen nu att när det har blivit lag, det är kanske inte så många som har snappat upp det än. Liksom. Nej, det tror jag för få pratar om. Ja, och detta är vårt strå till stacken. Vi vill liksom aktivera att det är så. Nu finns det här fantastiska dokumentet eller instrumentet till alla barns förfogenhet. Och för alla vuxna och alla lärare och mammor och pappor och liksom att komma ihåg. Och påminna som att så här är det. Precis. Bara lyfta fram lite snabbt en annan bok som också kom ut i år som heter Vi måste börja med barnen. Där Ylva Mårtens har samlat 9 kvinnor och 9 män i olika professioner som också förhåller sig till det här med barnkonventionen som lag och så. Så det är en bra komplement tänker jag, så att vi kan läsa på många håll. Men jag tänker bara med berättelser igen och kom in lite bara med hemligheter. Alltså man har rätt till ett privatliv är ju en artikel där. Mm. Men ni skriver också så fint med det här med att vad är en bra privatsfär och när blir liksom hemligheter man har som man måste ha rätt att få ha. När kan de vara av ondo liksom? När är det att hemligheter kan vara tung att bära? Ja. Vill ni utveckla det lite? Ja men det var... När vi liksom började skriva så satte vi oss ner och tittade så här, vilka berättelser har du, vilka artiklar, vad kan vi gräva ur oss själva? Mm. Och då var det en artikel där jag kände så här, jag är äldst av 4 syskon. Mm. Vi har inte alltid haft eget rum, men jag har ändå haft rätt till mitt inre rum. Till mitt privata har jag rätt. Även om jag inte alltid kan ha ett fysiskt rum kanske. Och sen så började vi fundera över då, men det är också som du säger, så det finns ju en linje där det blir jobbigt att ha en hemlighet. Mm. Som kanske inte är din. Du kanske bär en hemlighet av någon annan. Eller för någon annan. Eller för din förälder. Eller för en annan vuxen i ditt liv. Och när vi läste varandras texter första gången. Vi har skrivit väldigt mycket tillsammans. Men när vi läste varandras så var det så här. En reflektion som du gjorde var så här. Du skriver mycket Matilda om att prata med en vuxen. Hur har du. Varför förhåller du dig på det sättet till världen? Det har jag aldrig tänkt på. Och för mig är det väldigt naturligt. Jag har fått med mig det tidigt hemifrån. Prata med någon. Prata med en vuxen. Det spelar ingen roll vem det är. Men bär det inte själv. Och därför har vi också med den här intervjun med psykologen. Utifrån så här, vad är det som är rimligt att bära själv. Det kan ju finnas saker som är supersvåra. Och hur gör man då? Mm. När man behöver liksom hjälp att kanske berätta någonting. Eller hjälp att just så här, bena i. Är det en hemlighet som är rimlig att bära? Eller är det inte det? Ja. Då kanske man behöver stämma av det med en vuxen. Även om man inte berättar själva hemligheten. Men att på något sätt lära barn att det är okej att stämma av. Det är okej att kolla med någon. Att inte vara ensam med sina tankar. Liksom. Ja, precis. Mm. Nej, för där kommer jag också in på det här med att barn är så lojala med sin kanske uppväxtfamilj. Eller där med sin hemförhållanden. Att man vissa saker är svårt att berätta för att man tänker att då har jag liksom röjt någonting här som borde vara dolt eller man bär kanske skuldkänslor och så försöker. Så att det är så fint med den intervjun med Ester Larsson då som är skolor. Att just också säga att man, ja men då kanske man inte vågar berätta det svåraste först men då kan man öva sig att liksom berätta så. Mm. De vänner jag har som har föräldrar som är missbrukare har varit oerhört nästan, många av dem i varje fall när vi var tonåringar var så överbeskyddande av sina föräldrar och väldigt bra på upprätthålla, nästan bära föräldern så att säga. För att man inser att kanske att föräldern behöver det eller att man inte vill orsaka problem eller man inte vill göra något som är fel. Oerhört tufft att bära på en sån hemlighet exempelvis. Mm. Och då blir den här avstämningen med andra vuxna hela tiden så himla viktig. Mm. Så att man är det där och man skäms. Liksom. Ja, precis. Och även om det kan vara jättesvårt att liksom börja öppna den där dörren eller prata om det där som är så himla... Ja, som sagt, man kanske bär det själv och man kanske inte ser att det är ett bekymmer. Mm. Barn är så, att barn är så olika det. Också. Vissa, jag var inte ett sånt barn som tog plats i rummet på något sätt. Alltså jag var ganska energisk och busig. Alltså jag hade inga problem med klättra upp i något högt träd eller på den här bokhyllan eller sådär. Men jag kanske inte sen vid 7, 8, 9 i en liten skärare ålder för mig skulle ställa mig upp i ett rum fyllt av mina föräldrar och deras vänner och så att säga vad jag tyckte eller be om ordet. Är någon, för att, ja, så att vissa har svarat med det medan andra, jag pekar på Matilda, inte har något problem med det så att säga. Och
alla de olika sätten som vi är på. Jag tyckte du sa det väldigt fint tidigare idag, att alla barn är lika mycket värda, men det betyder ju också att alla barn har rätt till att vara som de är, så att säga. Det är inte att alla ska det betyder inte att alla ska behandlas likadant. Nej, just så att säga. Alla det ska är, få lyftas det är en till viktig, en det är, du extraherar något viktigt ur den ändå ganska högtflygande meningen, så att säga. Jag vet att jag gjorde ett, nu sidospårar jag lite, men jag gjorde ett personlighetstest vid något tillfälle när jag skulle söka ett jobb. Och då var just en så här fråga, så här, tycker du att alla människor ska behandlas lika? Och jag bara, nej, det tycker jag inte. Men den är fel. Och sen var jag tvungen att ringa, exakt, jag var tvungen att ringa rekryteraren och bara, tror du att jag är helt störd nu när jag inte tycker att alla människor ska liksom behandlas lika? För jag menar att jag tycker att alla människor är lika mycket värda, men alla måste, så. Så för mig är det liksom, det är något superviktigt att rätten att bli bemött som du är. Just det, precis. För den du är, där du är, liksom. Exakt. Ja. Jag lär mig ständigt av dig, Martina. Det är väldigt, väldigt fint. Hur länge har ni känt varandra och hur kommer det sig att ni gjorde den här boken ihop? Vi lärde känna varandra, kan det vara 2013 eller 2014? En föreläsningsturné med Matildas före detta chef i Skåne. På skånska gymnasieskolor. Och då, det var där vi lärde känna varandra, så att säga. Och sen fick jag idén för ett år sedan när jag träffade Jason. Då sa jag till honom att du ska skriva en bok ihop. Då sa Jason, är det sant? Vad roligt, ring mig i augusti. Och så ringde jag i augusti och sa, du, vi ska fortfarande skriva en bok ihop. Så att, ja, det var en idé som kom. Det var väldigt spontan. Vad roligt. Men jag kände att jag vill skriva. Men det är vi glada för att den har blivit av. Och jag tänker, ni liksom, ni kom in på mobbing, rasism, sexuella övergrepp, droger, allt sånt där som vi ju önskar liksom inte fanns i barns liv, men det gör ju det. Och ni väjer liksom inte för att gå in i de här tunga ämnena. Det är ju en del av hela bokens liksom budskap också, att allt som ni som barn kommer i kontakt med går att prata om. Det går att söka stöd för det mest liksom, tuffaste. Men hur gick urvalet till? Liksom? Har ni skrivit mycket runt som ni har varit tvungna att sen välja bort? Och, liksom, hur, vilka jag tror urvalsprocessen var när vi satt och funderade på, när vi tittade på alla de olika artiklarna och vad har vi som kan belysa de här, den här artikeln och den, och gjorde någon slags uppdelning där Matilda kände att hon hade inspel eller där jag kände att jag hade inspel. Så att vi planerade ganska mycket innan vi började med det faktiska skrivandet. Jag minns inte att det var något vi skrev som vi var så här, ja men det här tar vi bort. Nej. Snarare var det så, minns jag, att mot slutet av skrivandeprocessen att vi kom på, med hjälp av vår fantastiska redaktör Anton Klepke, och det var faktiskt han som kom på det, så jag säger vi, men det var han. Att ämnet rasism kanske inte hade belysts tillräckligt mycket. Jag hade till exempel, alltså det jag skrev om strukturell rasism och så vidare, det tillkom då efter Anton påpekade det. Så det var snarare att vi liksom breddade vissa delar, men det var inget direkt vi tog bort. Vi var rätt effektiva i processen. Men återigen, så är det att jobba med Matilda. Då går det undan liksom. Men jag tänker också att mycket av det som var svårt, alltså vi har ändå bollat det mycket. Alltså just kring så här droger, krig, alltså här, hur mycket kan man skriva? Hur mycket är, så här, är bara att lämna ångest hos barn? Ja, just det. Och att det har varit viktigt att i varje kapitel lämna barnen med hopp. Att det finns vuxna som jobbar med det här med barnsoldater, det finns vuxna som jobbar med droger, det finns, liksom, det finns strukturer i samhället som tar hand om det här. Att inte lämna barnen med en känsla av att såhär, shit på fritt, är det så här jobbigt, jag dör liksom. Ja, utan precis, att hela tiden lämna över till vuxenvärlden och här konkreta liksom, men återigen, tar man in alltså liksom magnituden av barnkonventionen, den är ju komplett, alltså den täcker ju in allt, precis som du säger, från rätt till lek och fritid till rätt att inte bli torterad, till att inte utsättas för sexuella övergrepp eller för att inte komma i kontakt med droger eller ha föräldrar som missbrukar, alltså det är ju, det är så stort så att det är nästan ouppnåeligt. Och det är det tycker jag är så fint med den. Den är lika idealistisk som liksom viss arkitektur i sin ouppnåelighet liksom. Så att täcka in allt det var svårt utan att bli redogörande. Och så tänker man samtidigt när man skriver för barn, ungdomar, man vill ju hålla kvar deras intresse, så att bara rada upp att
Dödsstraff är inte bra. Det ska inte barn utsättas för. Nej, men det var ju slutet, ingen vuxen. Så finns ju liksom alla artiklarna ändå med i korta så här. Och det är liksom svårt att skriva, för det är ju ändå ett juridiskt dokument att skriva om det utan att det blir lite för fyrkantigt så att säga. Men jag tycker ni har gjort det väldigt bra. Jag ska en sista liten fråga. Det här är ju din andra bok, Jason. Och din tredje. Ja. Men jag tänker, din förra bok blev ju en föreställning som du är ute och spelar fortfarande. Och jag tänker det här... Alltså, eller jag gjorde ju... fram till pandemin. Ja, men du ska kan man säga. Kanske. Alltså exakt. Bara det där med pandemin precis, som måste lösas. Men alltså den här... För att nå ut med den här då. Skolor har ju ont om ekonomi och köpa in böcker och så. Men här skulle man ju vilja sätta händerna på alla barn. Men jag tänker, skulle det här kunna, jag såg att du på din hemsida också på musik och så. Ja. Skulle det här kunna bli en skolföreställning? Absolut. Som... Bra. Det säger jag nu. Liksom. Jag säger absolut. Det jag säger till Matilda. Absolut. Nu skulle det bli en föreställning. Nästa år. Och då blir det. Tack för att ni kom hit. Tack så jättemycket. Tack.